Nu tänkte jag berätta en historia om en bekant till mig som skulle träna men inte kände för det. Och tanken med att jag delar den här historien det är att du ska få lite pepp och inspiration till att träna. Och att du ska förstå att man är inte alltid så sugen på att träna fastän man är en sån här träningsmänniska. För min vän, han tränar väldigt, väldigt mycket. Han har gjort det hela livet. Men även fast han gör det så känner han ibland inte för att träna. Och en gång när han var på väg till gymmet, har han berättat för mig, då satt han i bilen, han hade lämnat av barnen på någon aktivitet och så skulle han in och träna och så känns han så här: jag orkar inte. Men då tänkte han så här: jag åker till gymmet och ställer mig som en idiot i receptionen och tittar. Så gjorde han det, så ställde han sig där. Så tänkte han så här: jag är ju här så då kan jag lika gärna värma upp lite grann. Så värmde han upp. Och så när han har värmt upp så tänkte han så här: nu har jag värmt upp. Då kan jag lika gärna träna lite grann. Så. Det behöver inte vara så allvarligt. Och så tränade han. Och så när han väl kommit igång och började träna. Ja, men då blev det ju ett ganska bra pass utav det där ändå. Och min tanke med det här då. Det är att bara för att jag gillar att träna. Eller min vän älskar att träna. Så är man inte alltid så pepp varje gång. Men man måste hitta sina metoder för att ta sig dit. Och oftast gäller det bara att starta med någonting litet. Så blir det oftast ganska bra ändå. Och det är också så här. Oavsett om du tränar 5 minuter eller 50 minuter eller vad det kan vara, så kommer du alltid vara nöjd för att du faktiskt har gjort någonting. Så att se till så nästa gång du inte vill träna, gör någonting litet bara och se vad det leder till. Jag lovar att du kommer vara nöjd då. Ha det så bra, träna hårt nu.